Jag heter Jörgen Kristensen. Jag är sångare och gitarrist i ett band som heter Dead Awaken. Spelar dödsmetall. Hållt på i ungefär 16 år med det. Så impulsrespons, jag har väl, man har ju självklart hört talas om det. Jag jobbar i musikaffär så man är bekant med begreppet. Sen kan jag inte påstå att jag har varit fullständigt införstått med hur det fungerar. Så det är väl ganska hyfsat nytt för mig så. När vi jämförde impulsrespons med, ja, så att säga, min mickade förstärkare rakt upp och ner, så det var väldigt lika. Det var min förstärkare jag hörde, det var inte något fake. Det var ingen, det lät inte billigt digitalt, det var min mesa som stod där och kokade. Det Soundwoofer borde tänka lite grann på för framtiden är väl möjligen att hålla en bra bredd med olika förstärka sound. Jag menar, jag sysslar med något ganska extremt. Det är ju ganska brutal dödsmetall vi snackar om. Men bara liksom se till att få en så stort bibliotek som möjligt, så brett som möjligt, med så många olika sorters förstärka sound som möjligt. Gammal Fender, ny Fender, Vox, Marshall, you name it, Engel. Så att det finns mycket att ta av. Kan man jobba med sånt så går det att blanda ganska mycket. Många olika sound ur det. Bra fråga. Jag har inte fördjupat mig så mycket i det. Sätter man sig in i det så går det självklart att använda ganska mycket. Jag sitter ju mycket och pysslar i min lilla hemstudio och så vidare. Det är ju alltid schysst att man kan få sitt förstärka sound hemma i hemstudion. Om det används rätt, om folk kan anamma det, ta det till sig, så du kommer åt sig riktigt bra gitarrljud på ett ganska enkelt sätt. Hoppas på att folk inte liksom bommar grejen med riktiga förstärkare, så att man ser det som ett bra verktyg, bra sätt att uppnå det man vill. Det är jättesmidigt sätt att jobba. Du kan jobba med din förstärkare hemma i lägenhet utan att riva huset. Det är nästan omöjligt idag, så använder man det rätt så går det att göra riktigt bra grejer med det.